fan.
Precis. Om vi ska till samma trapp så. Just det, behöver vi ha med en idag kanske. Ja.
utvecklingen. Om jag springer fel håll ut, då tacklar vi ner honom. Nu är det bara en väg här. Thank you.
Du slår mig med ganska mycket eftersom jag inte kunde komma till sen. Ja. Vad fått. Du stör mig inte. Jävlar, men tjej. Det var min plan. Jag tänkte... Förlåt, gick det bra? Oj, gick det bra. Thank you.
här i två. Ja, jag vet vad det är, men jag, alltså jag ska ju. Ja. Men då måste vi se. Då ska du se. Då är det här borta. Då måste du ner. Ja, för det här jag försöker förstå att du kommer. Du måste se här. Då sätter du på. Då kommer B. Då kommer där. Och sen upp, ser du. Så. Följ med, jag ska dig på. Åh, shit. Du måste missa. Det är sjukt. Jag tycker att jag har alla tre. Thank you.
Ja, jag tänker så mycket. Inte du, Magnus, andra Magnus. Jaha. Mamma, tar man inte bara under armen? Nej. Thank you.
här. Vad har du där?
Ja, men det var ju väldigt där.
Thank you.
det är bra. Hej då! Spännande. Det är godkänt. Det trodde jag inte. Vilken tur jag har. Ja, vad har jag gjort?